kajak funkar riktigt bra. Valina koll, du gör ett noll, sen blir ditt knä allt mer lik en boll. Nordin är stark och mycket tung, han är ett hot för män. Emot sin bägge fötter är en vänsterfot. Sundin glid tacklar nästan jämt, en högsta klass för jävla vass. Men han kan också vara ganska kass. Brolin, Valin, Nordin, Sundin. Vi frågar oss, hur kan ni vara så bra? Brolin, Valin, Nordin, Sundin. Vismarå behöver er idag. Många pris, de flesta tar nog vår kvartett att vinna. Tycker dessa män är lätt. Åren går, man tappar hår. Nordin på bår, Valin i vår, Sundin, Brolin, en pizza och på.